vinner duellspelet och har hemmalaget lite svårt att snarare lyckas etablera någonting. Traoré har Bengtsson som ett alternativ centralt. Traoré avslutar in i mål. 1-0 BK Häcken i den femte matchminuten. Beni Traoré har Bengtsson som ett alternativ. Bengtsson går in i straffområdet. Bengtsson kliver på ytterligare. Häcken med en väldigt hungrig press. Bergen helt fri. Spelet fortgår. Bergen spelar över den till Traoré. 6-0 till Häcken. Här Bergen hittar över den till Traoré. Med den äran. Han har ju varit med ett tag och då går det undan åt andra hållet istället. Traoré. Hal och svårfångad för Falkenberg försvaret. Traoré. Och 3-0. För Target. Sitch fyller på. Target går in centralt istället. Går på skott. Och det är en bra räddning. Det är turen så spelar Simon Gustafsson. Och Traoré gör målet. Benny Traoré är tillbaka som målskytt. Tar i huvudet på Adjei tror jag, eller axeln eller någonting. Vilket jätteläge för 1-0 Häcken i den tredje, fjärde minuten. Där gick det undan, där kommer de igen. Och nu bra, nu bra. Ja, nu kommer målet. Ja, det blev några sekunder till. Och det är Traoré som hittar rätt. Fredriksson. Amade. Sett så mycket om, men nu kommer han här. Snett inåt bakom. Traoré. Mål. Stolpe in den här gången. Och det sker från högerkanten igen in i mitten, ja. Traoré sätter press på unge Sibelius och det bär frukt. Och då har även Oskar Uddenäs gjort mål i båda cupmansson. Som här idag bildar backlinje tillsammans med. Ska följa detta för det är nya motgångar för Falkenbergs backlinje. Och visst får Gustav Berggren göra mål igen.